Vem går hem sist från AB:n? Aha. Då är det du som sitter på mest spännande grejer då. Det är men kanske sent. Svårt att slita med det där. Oh. Nu ni. Vem flyger mest? Nej. Det var svårt att svara på, jag har inte flugit på länge. Vem kommer sämst överens med de andra partiledarna? Ja, det får nog vara jag också. Jag bråkar med Jimmy också. Kanske är det.